Ja, inte bara på spelarsidan som det finns påbrå. Svensson får lägga manken till. Ja, där kunde man se vilken fart Fänger har i förhållande till Svensson. Aj, aj. Nej, det där ser inte bra ut alls. Aj, med. Aj, jättetråkigt för Emil. Som inte slår inlägget. Rosengren skjuter istället. Norlin får med sig den där bollen. Skjuter in den framför mål och det är... Ja, vad är det? En centimeter i träff för att det öga upp och boll. Sätter bollen också. Aningen, aningen för lång. Men det blir ändå ett fint läge här för Mjällby att ta ledningen. Men då är Mjällby med högerfoten. Funkar hyfsat det också. Här kommer avslutet. Ja, där gör han bra Trondsen ett par gånger om. Bergom mot första. Då öppnas ytan här! Törnqvist med fotparad. Det finns inga varningar på den situationen. Rosengren slår in bollen. Och här kommer 1-0 för Mjällby! Vi ställde oss frågan innan. Hur ska det bli utan Noah Persson på den här kanten? Ja. Just det där hade han kanske inte kunnat göra bättre än Noah Persson. Nej, det är svårt för det blev ju mål. Men det är bra gjort. Ele vinner första delen. Sen är det Hagen som... känner att han måste vinna duellen eller gå upp i den i alla fall, och det är ju inget konstigt med det, men den hamnar ju precis hos Ståhl som är också gör den där fruktansvärt behärskat istället för att förivra sig och ta i för funktion.